Välkomna till den här föreläsningen, eller vad man ska kalla det, sessionen, seminariet om sakkunnig granskning. Någonting som vi alla på universitetet har någon form av relation till på olika sätt. Jag heter Sofie Wenström. Jag jobbar på universitetsbiblioteket med publicering inom Stockholm University Press. Men jag undervisar också studenter och forskare om olika saker, om digital publicering och informationstillgång och så vidare. Jag jobbar också mycket med open access, både på nationellt och internationellt plan. Min bakgrund är pedagog, jag är utbildad pedagog, men jag har också en lång erfarenhet från förlagsbranschen. Jag har jobbat i vetenskapliga akademiska förlag i över 10 år. Så därför tänkte jag prata lite om det här först, av mina erfarenheter och kunskap. Så delar vi kunskapen som sitter i rummet senare. Okej. Det här är en bild som jag ofta använder. Sakkunnig granskning alltså är en process som syftar till att säkerställa att forskning som publiceras på något sätt är så korrekt som möjligt. Det här är dock en process som ofta är höljd i skuggor. En forskare som jag träffade en gång, han eller hon, jag minns inte, kallade det för att det känns som att kasta sitt arbete in i ett svart hål. Man har ingen aning om vad som händer, och man vet inte om det kommer ut på andra sidan eller inte, utan det bara händer någonting. Och det tar väldigt lång tid och jag fattar ingenting. Du måste berätta för mig hur det här går till. Och jag kan på något sätt förstå det, för det pågår en massa arbete bakom kulisserna som man inte alltid kanske känner till. Och jag tror att det är viktigt att vi känner till den processen och förstår den. Och kanske inser vår roll i det hela. Det här handlar ju hela tiden om att bedöma andras arbete. Och det är, som ni förstår, ganska svårt. Men lite historik är att den här processen, granskningsprocessen, kommer från början från tidskrifter. Vetenskapliga tidskrifter kom till någon gång i mitten på 1600-talet. Och då var vetenskap något helt annat än vad det är idag. Det var ganska generellt. Det fanns 2 tidskrifter, en på franska och en på engelska, som handlade om vetenskap. Och då var det liksom allt från fysik till filosofi till allt möjligt. Och tanken var att ge ut tidskrifter var att man skulle kunna formalisera de här diskussionerna som alltid har pågått inom vetenskaperna. Du behöver stöta och blöta dina idéer på olika sätt helt enkelt för att komma fram till någon typ av resultat. Det är inte så att en person kan sitta inne på all den kunskap som behövs kanske. Men granskningsprocessen som det ser ut idag, den kom till först mycket senare. Ganska ofta hade man på universiteten på den tiden stora diskussionsseminarier eller grupper. Men sen blev forskning har ju liksom pågått internationellt och det var kanske svårt att träffas alltid. Det var långt att resa och sådär, så man kanske skulle formalisera det på något annat sätt. Och då blev det så att man kontrollerade varandras forskning genom någon typ av formaliserad granskning. Och det här kom till först på mitten och början av 1800-talet på det sättet det ser ut idag. Sen har det såklart utvecklats sedan dess, framförallt med teknikens hjälp ser det annorlunda ut idag. Men det här är ändå en process som har växt fram. Från början var det alltså ett behov av att prata om saker och problematisera saker helt enkelt. Och det ska man kanske komma ihåg när man tycker att processen tar lång tid eller man inte förstår den. Det är för att vi behöver prata om saker. Är inte det härligt? Jag jobbar ju som sagt på Stockholm University Press. Och jag tänkte ta oss som ett exempel här för hur vi jobbar. Och det som är viktigt i det här, det är ju att en diskussion eller ett samtal betyder att det är personer eller människor inblandade. Så jag tänkte prata lite om de människor som är inblandade i en process för att publicera någonting. Och i det här fallet kommer jag vara ganska generaliserande gällande böcker och tidskrifter. För vi bedömer dem på vårt förlag ungefär likadant. Det vill säga att alla tidskriftsartiklar granskas var en för sig. Och alla böcker vi publicerar granskas också enligt den här processen. Någonting som inte alltid har varit vanligt. Men de som är inblandade är alltså... För den som är viktigast är kanske författaren. Eller författarna, det kan ju vara flera också. Men i det här fallet har vi formaliserat det som en ensam person. Det beror lite på disciplin. Det finns också fall där det är över 100-tals författare. Så att man ska inte generalisera för mycket där. Men författaren är ju den som står för innehållet, som har forskat och försöker beskriva det på ett sätt i den publikation eller som de vill dela med världen. Och den personen är ju kanske ofta
ensam. Och som jag sa tidigare så är det någonting, de ger sig in i någonting som kanske hör lite dunkel. Ofta känner man inte redaktören, utan man försöker hitta kanske en tidskrift eller ett bokförlag som man tror kan sprida ens forskning utanför ens egna kretsar. Och de har också investerat väldigt mycket tid i den här processen. Ibland kan det ta ett år att skriva en artikel och ännu längre att skriva en bok, såklart. Så det här är liksom det som kommer i slutprocessen för den här personen. Det ska man kanske ha i åtanke. Den här personen tycker kanske att den har redan gjort allt som skulle kunna krävas för att det ska bli så bra som möjligt. Så den här processen blir lite ambivalent. Till plötsligt ska någon komma och kritisera mig. Va? Jag som har jobbat så länge på det här. Sen har vi redaktionsrådet, som också är en del i den här kakan som vi bakar tillsammans, som kanske blir en publikation. Och redaktionsrådet är ansvariga för processen att granska någonting. Det är de här personerna, där också chefredaktören ingår, är ju de som utser de som ska granska artiklar eller böcker. Det är deras huvuduppgift att se till att någon annan som är oberoende från den som har skrivit artikeln kan ge kommentarer på olika sätt. De är också ansvariga för att det ska gå till på ett etiskt korrekt sätt. Deras största huvudvärk är ju att få tag i granskare. De skickar ut många olika typer av inbjudningar och förslag eller kanske pratar med folk som de träffar för att få tag i personer som kan säkerställa kvaliteten på det som de vill publicera i sin tidskrift eller bok eller bokserie. Så det ligger ganska mycket tid där. Och det ska vi inte glömma när vi fortsätter det här samtalet. Den här högra sidan av kakan, förlagsredaktör och förlagskommitté, det är något som kanske pågår lite mer bakom kulisserna hos oss. Vi har ju några av våra förlagsredaktörer här som ni ska få träffa senare. Och vi är ju som ett stöd. Jag är också förlagsredaktör själv. Och vi arbetar som ett stöd till redaktörer, men också till granskare och författare, för att hjälpa dem genom de här processerna, framförallt med de olika systemen. Men också för att se till att det finns tydliga instruktioner och riktlinjer och så vidare. Och på Stockholm University Press har vi något som kallas för förlagskommitté. Det är inte så vanligt att förlag har det. Det finns några i världen som gör det. Men de syftar till att säkerställa att hela processen har gått rätt till. Att de finns som en kontrollinstans. Att redaktörerna har gjort sitt jobb. Det är också de som tar de slutgiltiga besluten om vi ska publicera en bok eller en bokserie eller en tidskrift. Men då är det tidskriften som projekt som de bedömer. Om redaktören har förklarat vad som är meningen med den här publikationen och så vidare. Jag har också tagit med läsare och användare i den här cirkeln. Och orsaken till det är att när man publicerar sig eller kommunicerar något överhuvudtaget, så är det ju bra om man har lite koll på sin målgrupp. Vilka är det som ska läsa det här? Det kanske påverkar innehållet på ett sätt som man kanske inte tänker på från början. Så därför är de med här som en del av kakan som vi bakar, som ska bli en publikation på något sätt. Men det vi ska fokusera på idag är ju kanske lite den här gruppen, granskarna. Vad är det de gör egentligen? Och här har vi symboliserat det som att de ingår liksom i ett annat nätverk, som kanske en annan kaka. För tanken är ju att de inte ska vara direkt inblandade i processen annars, att de ska komma in med nya glasögon och titta på materialet. Och problemet för granskare, ja, det kanske är många. Men först och främst kan det vara svårt ibland att förstå instruktioner och hur man ska ladda ner filer och hitten och ditten. Det är en stor grej. Men det är också viktigt att de här, dels har de ett ansvar att själva säga ifrån om de känner att de inte kan bedöma materialet på ett rätt sätt. Men det är också så att den här bedömningen tar ju tid. Det är deras tid som vi snor. Och det kan ju vara ens fritid. Tid med familjen, men också ens egna forskningstid. Så man ska alltså spendera en ganska stor del av sin tid på universitetet med att bedömas andras arbete istället för att förbättra sitt eget. Och det här är ett dilemma som vi alla arbetar med och är medvetna om, men som vi kanske behöver lyfta upp mer i ljuset. Och om ni kan tänka er då att alla de här personerna som ska vara inblandade och kommunicera med varandra och komma överens, så kan ni ju förstå varför det tar lång tid att granska någonting på det här sättet. För det handlar ju om att
man är ledig eller man hinner inte svara på mejl eller alltså massa sådana saker som påverkar det här svarta hålets existens kan man säga, i alla fall i tid. Så det här är alltså de personerna som vi kommer kunna diskutera sen tillsammans med vår panel. De är alla en del av den här processen också. Men för att återgå till det mer sakliga i sakkunniggranskningen så skulle jag vilja ha en definition. Det jag har märkt efter att ha jobbat i förlagsbranschen länge men också jobbat här på biblioteket i några år så har jag märkt att vi definierar det här på olika sätt. Vad som är sakkunniggranskat är inte alltid helt självklart. Och det kan jag förstå. För om det är en process som kanske är lite luddig så blir ju också kanske definitionen ibland luddig av, liksom, av varfarten. Men så som jag skulle vilja och som också The Committee of Publication Ethics som är med och bestämmer internationella riktlinjer för det här så skulle vi kunna definiera ungefär så här. Alltså att sakkunniggranskning är att man granskar någonting. Det behöver inte vara en artikel eller en bok. Det kan också vara en video eller någonting annat. Men någon typ av vetenskaplig output av oberoende experter som ska vara forskare. Och det här med oberoende, det kan ju vara också ett lite luddigt begrepp. Men enligt de riktlinjerna som vi har så ska det vara någon som inte är kollega, framförallt inte chef. De ska inte ingå i samma projektarbete eller samarbeta på något annat sätt. De ska inte vara finansierade av samma företag helst. Det förekommer framförallt inom medicinsk forskning att forskning är finansierad väldigt mycket från olika företag. Man ska ju såklart inte vara partners privat eller ha en privat relation eller vara släkt på något annat sätt. Det är inte heller så lämpligt. För tanken är att det ska vara så objektivt som möjligt. Däremot måste man ju vara expert inom det ämnesområdet. Att granska, att vara språkforskare och granska en text inom geografi är väl kanske inte alltid tillämpligt. Även om man säkert kan förstå vad artikeln handlar om så kan man ju inte kanske säga att metoden har gått rätt till. För det är ingen metod som man brukar arbeta med själv. Det är också viktigt, som jag har skrivit i den här lilla underpunkten här, är att det här ska gå till på ett strukturerat sätt. Så att det går att följa upp och jämföra olika granskningar med varandra. Och det här får vi ofta kommentarer om. Måste det vara så krångligt att skicka in sina kommentarer? Kan jag inte bara skicka ett Word-dokument? Jo, men du behöver förhålla dig till vilket sätt vi vill bedöma våra publikationer på. Det är viktigt att det går att strukturera den här processen, att vi tittar på rätt saker. Granskningsprocessen är inte till för att korrigera språket eller sätta röda markeringar i marginalen. Utan det är till för att titta på helheten. Finns det en röd tråd? Är metoden korrekt beskriven? Finns det en datainsamlingsprocess? Ja, men hur har den gått till? Är de här tabellerna ens korrekt beräknade? Men också, är det så att man knyter ihop säcken och diskuterar och tillför någonting till ämnesområdet, vilket också är en viktig parameter. Att inte bara upprepa något som någon annan har sagt utan även säga någonting nytt. Vi vill ju framåt och utvecklas, i alla fall de flesta. Så det är viktigt också att det här bedöms på en vetenskaplig grund. Det är inte bara åsikter som ska skifflas omkring, utan om du har en kommentar behöver du också motivera den kanske på olika sätt. Men syftet med hela det här är ju att säkerställa någon typ av vetenskaplighet och korrekthet. Sen är ju det absolut inte någonting objektivt utan snarare tvärtom. Men vi kan ju försöka sträva mot att det ska bli så korrekt som möjligt. Men i slutet av processen så är det alltså inte bara granskarna som bestämmer utan redaktören har rätt att avväga om för eller emot någonting inom den här processen. Man kan säga att ganska ofta, jag vet inte vad ni säger, jag kan tänka mig att ni håller med, så får man ganska motstridiga kommentarer från granskare. En tycker att det är världens bästa artikel och den andra säger, vad är det här för skit? Typ. Och det kan ibland vara lite problematiskt. Och då finns redaktören till och framförallt redaktionsrådet finns till som ett stöd för att kunna diskutera vad var det som var viktigt här egentligen. Vad ska vi hjälpa författaren med för att den personen ska revidera sitt arbete? För det ska vi säga att nästan inga artiklar som finns publicerade i olika tidskrifter eller böcker har accepterats rakt av. Nästan alla går igenom minst en omgång av revideringar. Så det här är ju någonting som alla också behöver ta till sig. Hur tar man till sig kommentarerna? Det kanske vi kan prata om sen. Äh.
Okej, nu har vi etablerat vad sakkunnig granskning är. Vi vet att det finns ett system, man har ett protokoll. Ja, det är ju bra. Men det finns faktiskt olika typer av granskning också. Och det här, där de tvistade lärde vad som är bäst, det är också kanske något som vi kan ta upp senare. Men för att göra det hela så tydligt som möjligt så har vi alltså, det finns typ tre övergripande kategorier. Helt anonymt, eller double blind som det kallas på engelska. En halv anonym, single blind, och en helt öppen process som kan se ut lite på olika sätt. Men den helt anonyma processen, som kallas för double blind, det betyder att författaren får inte veta vem granskaren är. Och granskaren får inte veta vem författaren är. Och det här är ju inte bara att system hjälper till att dölja folks namn och e-postadresser. Utan även att hela manusfilen måste vara avpersonifierad. Det betyder att i de fall till exempel där forskare citerar sina egna tidigare arbeten. Då behöver man ta med det i beräkningen. Måste man ta bort de referenserna eller anonymisera dem också. Men man går inte att googla på den titeln och se vem det är som har skrivit den. Ja, ni fattar. Men det handlar ju också om att man inte skriver under kommentarer med sitt namn. Vilket ofta händer. Så det ska verkligen vara så objektivt som möjligt. I den här versionen single blind, då har man tagit bort delen som kanske innebär väldigt mycket arbete för redaktionen eller redaktörerna. Och det är att göra hela manuset anonymt. Granskarna får då veta vem som är författaren, var de kommer ifrån och så vidare. Det kan ju kanske vara en fördel, speciellt inom små ämnesområden där ganska många känner varandra i alla fall. Och kan avgöra på titeln eller abstraktet vem det är som har skrivit artikeln utan att se namnet. Därför är det ganska många som förhåller sig till det här. Det här är nästan det vanligaste sättet att granska på. För det är också så, allt som blir svårare skapar ju också mer tid i processen. Och om en vinkel är att man vill att det ska gå så fort som möjligt, så behöver man kanske fundera på det. Den sista här, som jag har kallat för öppen process, det är ett ganska luddigt begrepp, men det finns en öppen process dels inom systemet, och då tänker jag på tidskriftens system eller bokens system, att både granskare och författare vet vilka varandra är, kanske har ett samtal som pågår i bakgrunden som man inte visar sen, men där ändå finns en öppenhet och en transparens, och det kan kanske gå flera omgångar. Det kan ju liknas vid en seminariekultur eller liknande som är ganska vanligt vid universitet. Men det nya som har kommit de senaste åren är att det finns en öppen process på webben. Man publicerar artikeln eller arbetet direkt på webben. Och sen bjuder man in granskare att granska det öppet. Där publicerar man både allas namn, men också alla kommentarer och författarens kommentarer om vad de reviderar. Och sen publicerar man en ny version när den processen är klar. Och det finns många som säger att det här kanske är framtiden, att vi inte kan hålla på med det här anonyma i framtiden. Vi behöver öppna upp processen på något sätt. Och framförallt så finns det ju väldigt många som diskuterar det här att även om man försöker vara lite anonym, så är det dels väldigt svårt att vara helt anonym. Men det är också så att de som har gjort forskning på single blind ser att det förekommer att granskare bedömer artiklar eller böcker baserat på vem det är som har skrivit det. Så att forskare från stora fina universitet får mycket lättare att publicera sig än sådana som kommer från okända universitet. Eller som inte har ett namn redan i branschen. Och det här är väl ganska självklart, vi är ju bara människor. Det är lättare att ta till sig information om man sänker tröskeln och redan vet någonting om det. Men det är ju inte säkert att det blir en objektiv process eller att vetenskapen blir bättre av det. Men då menar man att i en öppen process så måste ju alla stå för sina kommentarer. Och då syns det ju om man har en relation sedan innan. Eller om man är snällare mot folk från finare universitet. Och det kan ju vara ett argument. Jag ska visa ett exempel på en öppen process. Bara för att det ska bli väldigt tydligt om vad man menar med det. Det är inte säkert att det är det bästa sättet att göra saker på. Men jag vill ändå påpeka. Ska vi se om vi klarar det. Det här är lite meta, en artikel om Open Peer Review. Kommer från en publikation som heter F1000 Research, som är open access, men som också arbetar med öppen sakkunnig granskning. Och här ser ni att det här är version 2 av den här artikeln. Så den har alltså reviderats en gång redan. Och på höger sida här så ser ni, här ser ni de olika omgångarna. Den första versionen när den var publicerad.
hur många som har granskat den. Och man kan läsa rapporten, man kan klicka direkt och läsa den rapporten. Och som ni ser så var det bara en som godkände direkt, men tre stycken som hade invändningar, som det här frågetecknet betyder. Här ser vi då vilka det är som har granskat det här materialet. Det går att titta på vilka de är genom att klicka på, man kan komma till deras ORCID-sida som ska beskriva vad de har publicerat och var de kommer ifrån. Man kan också få tag i alla kommentarer om man vill. Och ni ser då att bara några månader senare så har de publicerat en till version av den här med revideringar. Och där är alla nöjda och glada, för då har författaren adresserat deras invändningar. Och det kan man se längre ner i artikeln här. Så har författaren sammanfattat vad de har ändrat för någonting. Det här blir en väldigt transparent process där de visar på okej, vi tar till oss era kommentarer. Vi tänker att det blir bättre om vi gör så här. Det kan ju också vara så att de inte håller med. Det är ju faktiskt mycket möjligt. Men i det här fallet så verkar de ha rättat det mesta. Och då får ju, det är ju de granskare som har varit får ju också ta del av de här kommentarerna om vad som har ändrats och godkänna det. Det här är ju också en väldigt tydlig bild av det som i vanliga fall pågår bakom kulisserna. Det är precis det här som pågår i en vanlig tidskrift eller när vi granskar böcker. Så är det den här konversationen. Vi ger tips och råd om vad som ska ändras. Det ändras och man kommunicerar tillbaka. Var det här okej? Det är inte alltid så att man skickar på granskning igen efter att ha granskats första gången. Utan redaktörerna avgör om författaren har följt alla anvisningar. Men ibland sker det. Och det är lite olika. Så nu har jag pratat i ungefär 20 minuter. Så nu undrar jag, rent generellt, har ni några frågor om det här? Tycker ni, håller ni med om min definition? Ja. Jag har tänkt på det här när du sa att man tar ju mycket tid från granskarens eget arbete. Är det något med riktvärde för granskaren att granska titta? Får de tillbaka något? Bra fråga. Han undrar alltså om det finns något meritvärde att vara granskare. Och det här är ett stort dilemma. Det finns inte idag något meritvärde i det. Lite grann kanske. Men det är baserat på att man säger att man har varit granskare i en viss publikation och kanske nämner det i sitt CV. Men det är väldigt svårt att följa upp och verifiera. Och det står ju inte hur mycket man har granskat eller mycket tid man har lagt ner på det. Och det här är också en av orsakerna till att det är väldigt svårt att få tag i granskare som faktiskt har tid och lust att lägga ner, göra den här processen, gå igenom allt det här. Så idag finns det inte nej, men det finns vissa planer på att göra någonting åt det här. Det finns ett företag som heter Publons som försöker samla ihop statistik om det här. Det ni såg på F1000 Research är också ett sätt att försöka göra det. Att man, då kan man ju se faktiskt att den här personen har granskat just de här artiklarna. Och det skapas statistik om det som går att visa till exempel på en ORCID-sida eller något liknande. Problemet är att det här är inte så vitt spridigt ännu. Så det är liksom inte kutym i branschen ännu. Men vi försöker kanske göra någonting åt det här hållet. För det är viktigt att den här insatsen räknas på universiteten. Det är ju en del av den akademiska gärningen att bli bättre och föra samtal. Det är kanske också så att man kanske får tillbaka någonting av våra granskare. Får läsa andras arbeten som kanske är relaterat till det man gör själv. Men det finns inga riktiga incitament här. Det finns också ganska långtgående planer på att man ska göra någon typ av citeringsstatistik för de här granskningarna. Att de ska få egna unika nummer som går att följa upp. För det kanske är så att det framkommer saker i granskningen som kan gå att återanvända på något annat sätt. Eller skriva om igen. Men vi behöver ju också hjälpas åt i sådana fall. Och att lyfta det här också så att det räknas. Men som jag nämnde tidigare, det är ofta något som försiggår på forskares egen tid. Eller sin egen forskningstid. Och den kanske inte mäts på samma sätt som om vi registrerar flextid, om man säger så. Men ja, tack för att du frågade om det. Är det någon annan som undrar någonting? Bra.
Men ni kommer få tillfälle att kommentera igen sen, för nu tänkte jag byta om lite och så tänkte jag bjuda upp panelen på scenen så att vi kan fortsätta prata. Vad tror ni om det? Okej, välkomna hit. Tack så hemskt mycket för att ni ställer upp på det här. Det här är alltså en panel som består av redaktörer och redaktionsrådsmedlemmar och lite allt möjligt som arbetar med oss på Stockholm University Press. Jag tänkte att ni får presentera er själva lite kort, vad ni arbetar med, vad det är för tidskrift eller bokserie eller bok ni arbetar med och ja, kanske ert eget forskningsområde. Vad forskar ni själva om? Ska vi börja längst bort, Mikael? Ja, det är bra. Hej, Mikael Cedergren heter jag och jag är docent i franska på Romanska och klassiska institutionen. Jag är redaktör med Christophe Rema som sitter här också för en ny tidskrift som börjar nu. Alltså, La Revue Nordique des études francophones, The Nordic Journal of Francophone Studies. Jag har också publicerat en antologi här på SUP och en del i Frankrike också. Men det var allt för mig nu. Ja, tack. Jag heter Lars Fant. Jag är professor emeritus i romanska språk, särskilt spanska och portugisiska. Jag är tillsammans med François-Hélène Nylander som sitter inne i publiken i redaktionsrådet för Stockholm Studies in Romance Languages. Det är ytterligare några personer som är med i redaktionsrådet, 5 personer sammanlagt, internationellt. Och min forskning, jag ska bara säga att jag är språkvetare, jag ska slicka på den som en glasspinne. Precis. Mina områden är interkulturell kommunikation, pragmatik, diskursmarkörer och framförallt då avancerad andraspråksanvändning. Hör ni mig nu? Jag hör inte om ni hör mig. Tack, Lars. Hej, jag heter Anna Åkerfeldt. Jag jobbar på Barn- och ungdomsvetenskapliga institutionen som universitetslektor. Jag är en del av redaktionen för tidskriften Designs for Learning. Och tidskriften har funnits sedan 2008. Och vi har varit på Stockholm University Press sedan 2014. Ja, 2015 kanske. 2015. Ja. Jag är intresserad av lärande framförallt och då i digitala miljöer. Så jag tittar på hur lärande stöds med hjälp av olika tekniska verktyg. Ja. Hej, Love Börjesson heter jag. Jag är docent i kulturgeografi och sysslar med landskapsforskning, tvärvetenskaplig landskapsforskning ska man kunna säga. Och för några år sedan, det var väl 2014 tror jag, så startade vi en ny tidskrift som har ett tvärvetenskapligt anslag för landskapsforskning. Den heter Rural Landscapes, Society, Environment, History i samarbete med Stockholm University Press. Jag tror det var allt. Tack. Ja, Peter Jansson heter jag, är professor i naturgeografi. Så vi är syskon kan man säga, med kulturgeografi. Och min forskning framförallt handlar om glaciologi, så is och snö och klimat är liksom mitt fokusområde. Jag är chefredaktör för en tidskrift som heter Geografiska kanaler som består av 2 delar. Serie A som är naturgeografi och serie B som är kulturgeografi. Och den tidskriften ligger inte på SUP. Utan vi ägs så att säga utav Svenska sällskapet för antropologi och geografi. Och som en liten bonus så kan jag säga att nästa år så ger vi ut volym 100. Så att vi har funnits ett tag. Mm-hmm. Och det är en internationell tidskrift trots det svenska namnet. Så jag tror att det räcker. Tack Peter. Vi får säkert anledning att återkomma till era respektive publikationer så småningom. Varför vi är här idag är för att diskutera lite utmaningar kanske och möjligheter med peer review. Och ni arbetar ju alla med den här processen på olika sätt. Och därför skulle jag vilja fråga er, jag har bett er förbereda en fördel och en nackdel med peer review. Så jag tänkte att ni ska få delge. Det här är tanken att vi vill ju gärna veta hur ni upplever den här processen. Vad är det som ni tycker den tillför och vad tycker ni att den har för utmaningar? Jag tänker att vi börjar i mitten. Anna, vill du börja?
Jag tänker att fördelen är ju som Sofia har framhållit, det är ju att de artiklar som kommer in till en tidskrift behöver ju granskas och gås igenom av ett större vetenskapligt sammanhang. Annars finns ju risken att det blir en innebördes granskning av det som finns i fältet. Så att den här externa granskningen är ju oerhört viktig för att upprätthålla en hög vetenskaplig kvalitet inom en tidskrift. Utmaningarna är ju, och nackdelarna eller utmaningar skulle jag vilja säga, det är just att hitta de här granskarna. Vi har ju väldigt långa ledprocesser när det gäller att hitta, dels på grund av tidsmässigheter, men också dels att hitta en person i fältet som också kan det som författaren har skrivit om. För att ibland så är det ju så att det är svårt att hitta, för du måste ju vara kunnig för att veta till exempel, ja, men är det relevant tidigare forskning som den här författaren har tagit upp? Så det är en av större utmaningarna, att hitta personer, sakkunniggranskare. Lars, kanske vill du säga någonting? Den är på, ja, från början. Yes. Den är på. Ja, jag håller fullständigt med dig om det absolut värdefulla i sakkunniggranskning. Den oberoende blicken, den oberoende granskningen. Att få ett annat perspektiv på det man har gjort. Men det vet ju alla själv att det räcker bara att man väntar några dagar så ser man plötsligt nya saker som man inte hade upptäckt. Så vad ska då inte andra personer kunna upptäcka? Ja, precis. Som dessutom inte är lika engagerade i det. Det är en självklarhet att man ska ha sakkunniggranskning, tycker jag. Vad jag har som negativt egentligen mera ett antal varningstecken. En väldigt allmän sak jag känner med erfarenhet av sakkunniggranskning under några decennier här är att det finns en tendens till bildning av normkorridor. Att det blir för strömlinjeform, att man har normer om hur saker och ting ska se ut som inte nödvändigtvis har att göra med kvaliteten utan som har att göra med formen, som är, kan vi säga, estetiska i bästa fall då, synpunkter. Och det där känner jag blir starkare och starkare, och jag vet inte vad man egentligen skulle kunna göra åt det. Men det är klart att varje typ av peer review förstärker i för sig den här processen, därför att det är en social process. Yes. En annan sak är det här med allt det här med anonymitet och så vidare. Det är alltså väldigt svårt egentligen att upprätthålla en anonymitet, åtminstone inom mina vetenskapsfält. Det räcker med att titta på bibliografin så ser man, och även om det står author och man har tagit bort, och det är alltså double blind, man har tagit bort författarnamnet, så kan ju vem som helst känna igen eller googla på det. Ja, så att, och det gör också folk är nyfikna nämligen. Det är inte så att författare vill avstå från att ta reda på vem som kan ha granskat mig, och det är inte så att granskare på något sätt skulle vilja avstå från att veta vem författaren är. Nej, det skapar väl alltid någon typ av nyfikenhet med sådan anonymitet. Sådan är mänskligheten. Ja, vad är det vi döljer absolut egentligen? Ja. Men då har vi det här, och det har jag sett prov på. Alltså, dels vad jag skulle kalla för med ett väldigt starkt ord, vänskapskorruption. Okay. Alltså, det är i och för sig ganska lätt att få... inte, i vissa fall åtminstone ganska lätt att för en författare att påverka vem som ska vara sakkunniggranskare. Och det behöver inte ens ske direkt, utan det kan vara så att redaktören eller vem det nu är vet vilka som skulle kunna göra en positiv bedömning. Det är snarare den faran som är värre, tror jag. Okay. Och, det har inte jag tänkt på faktiskt. Det var väl intressant, alltså att det är någon typ av indirekt påverkan, ja, absolut, på objektiviteten. Ja. Därför att man vill, när man tänker, jag har den här författaren, men vi ska i alla fall inte ta den granskaren, de kommer bara sabla ner det. Eller den har ju liksom vänskapligt förhållande till oss då, eller till dem, eller och så vidare. Det andra som är direkt motsatsen, det är då den skolbildning som kan tendera att skapa intolerans. Mm. Alltså, låt säga inom lingvistik, är det så att det är en författare som har skrivit någonting inom konstruktionsgrammatik och man väljer någon som är generalist, en annan skola, så kan det alltså vara så att den andra personen, granskaren, dissar ett... det är inte bara paranoia, utan det
kan faktiskt, det händer faktiskt ganska ofta. Att tänker du att man, de är oense om hur man ska tolka en teori eller en metod? Precis, eller så? Ah, just okay. Det. Och det blir en viss, kan man säga, fientlighet gentemot den andra skolan som påverkar ens bedömning. Ja, just det. Så att därför är det oerhört viktigt vem man väljer. Ja, det kan jag förstå. Ja. Jag tycker det var jättebra synpunkter. Verkligen den här åsiktskorridoren, men också en normkorridor. Alltså att vissa saker tas för sanning. Ja. Mikael, du är ju ett relaterat ämnesområde kan man säga. Ja. Ja. Hur ser du på det? Nej, men det är många saker det ni redan har sagt är absolut relevant i högsta grad. Jag tycker att det är många utmaningar egentligen i det här arbetet att söka upp efter granskare. Och det som du nämnde också tidigare, att hur ska de få erkännande, de här granskarna. Och det är, tror jag, är viktigt att vi tar itu med frågan. Mm. Därför att det är knappast en merit idag, men ändå många forskare ändå hänvisar till att de har varit granskare i olika, och ju mer renommerade tidskriften är, desto bättre merit det blir förstås. Att vi som i så fall som är redaktörer till olika tidskrifter måste tänka på hur vi ska synliggöra de här granskarna. Men jag skulle ändå vilja, jag vet inte om Kristoff du håller med mig, men behålla anonymitet. Ja. Jag tycker att det är också viktigt för att säkerställa processen. Mm. Men det är det. Men hur tänker ni jobba med er nya tidskrift? Kommer ni försöka vara helt anonyma? Det har vi gjort, ja. Än så länge. Ja. Sen får vi se. Men sen det är svårt att, och en utmaning är också hur vi sorterar. Granskarna gör sitt jobb mer eller mindre bra. Mm. Och det kan vara också ett problem. Och hur vi i redaktionsrådet i så fall sorterar det som granskarna skriver. Och det är precis som du har sagt, Lars. Det kan vara olika underliggande saker som gör att granskarna uttalar sig som de gör. Och det kan man förstås förstå där. Och det är jättesvårt. För att nu unga forskare som kommer med nydanande rön behöver också få möjligheten att publicera och utmana den etablerade forskningen. Just det. Och även om kanske det inte är helt perfekt. Sen det var någonting som jag tänkte, som du har sagt, som jag tyckte var som provocerade mig, det var om men det hade jag läst på, att ska allt synas? Ska vi se granskarnas utlåtande, hur hela processen har gått till? Och då jag tänkte liksom plötsligt att skulle vi göra så med en avhandling, att visa hela processen? Det är i alla fall otänkbart just nu. Och då tänker jag mig, varför är det så viktigt? Jag har inget svar, men varför är det så viktigt? Varför är det inte slutprodukten som ska ändå bedömas? Som man har försökt förhoppningsvis förbättra? Mm. Men varför ska allt synas? Jag menar, det skapar en jättehög byråkrati. Mm. Däremot, jag tycker att det är jätteviktigt att det ska dokumenteras. Men att det ska publiceras är en annan sak. Mm. Intressant. Vad tycker ni på den här flanken? Love, vad har du för... Ja, det var för- och nackdelar. Ja, men precis. Jag ska säga, jag är ju chefredaktör för den här nystartade tidskriften. Det glömde jag säga. Jo, men jag har funderat lite grann i det här på hur central redaktörens roll är. Och det har ju ni varit inne på, de här frågorna också. Men att det är verkligen någon sorts lagarbete mellan redaktören och redaktionen och granskarna. Och som redaktör så är ju liksom de oberoende granskarnas synpunkt helt ovärderliga. Jag måste ju liksom få in andra och expertis då från kanske lite olika håll. Som har möjlighet att ta tag i olika aspekter utav det här arbetet som är inskickat. Så just det här liksom, som redaktör, att balansera vilka som bjuds in som granskare och hur de liksom, kommentarerna sen hanteras, tänker jag är väldigt centralt.
Och det vill jag nog lyfta fram som något positivt då. Ja. Där behövs den här liksom oberoende granskningen. Jag har väldigt svårt att se vad som skulle hända annars om man som redaktion bara skulle sitta och bestämma eller sådär. Någonstans så tar man ju det slutgiltiga beslutet, men behöver den där input där. Och där kan man ju i viss mån också kanske reglera med tydliga instruktioner till författare och till granskare, till exempel vad det gäller stilar och det här med att hantera liksom sånt som inte ligger inom den egna skolan och sådär. Vi jobbar ju inom ett tvärvetenskapligt fält och där har vi ambitionen att kunna liksom publicera olika stilar och sådär. Och då måste ju det vara en del av instruktionen till granskarna. Ett problem, jag funderade lite grann på det här med anonymitet då. Vi kör ju också med en dubbelblind process och jag är för den. Jag har inte funderat jättemycket på vad det skulle betyda att gå över till en öppen process. Men jag tänker att det blir ju som en blir själva granskningen också en publicering. Du var liksom inne lite på det spåret också och liksom man skulle kunna ha nästan som citeringar och sådär. Och då blir det ännu svårare då att få tag på granskare eller skulle granskarna tycka att jo, men det är värt det här extra jobbet eller liksom att för att kunna få ut det här som en publicering då, så det är väl men tänker du att de skulle få lite så här beslutsångest eller få känna att de inte har någonting att komma med eller tror du att det blir att en större uppgift? Jag tänker att det blir en större uppgift. Ja, okay. På ett sätt tänker jag att det blir det. Ja, det för att man ger sig in liksom i en publicerings process. Jag menar inte att man annars skulle bara slarva igenom det, för jag upplever att vi får otroligt kompetenta granskningar och vi ger bra feedback till författarna. Det är väldigt sällan som det inte blir bra och balanserat. Och i några fall så har man liksom behövt kalla in kanske ytterligare någon person för granskning och sådär. Men de här granskarna gör ju ett kanonjobb många gånger. Mm. Frågan här med anonymiteten så har vi också en dubbelblind process och där om man nu ibland är ju det liksom det är viktigt för granskaren att kunna förstå faktiskt vilka är det som har skrivit, att kunna gå tillbaka och titta på om då författaren refererar till sig själv vad det gäller tidigare metoder och metodutveckling till exempel. Så blir ju det en del av granskningsprocessen. Så att det blir ju ibland är det ju viktigt att granskarna faktiskt även inom den anonyma processen på något sätt har möjlighet att förstå vilka det är då. Så där finns det någon sorts konflikt, tänker jag. Ja, just det. Och det är ett problem, men jag kan säga mer om det sen. Ja. Peter, du jobbar ju på en tidskrift som har lite större volymer än de publikationer vi har på SUP. Hur ser du på den här processen med för- och nackdelar? Du arbetar liksom i ett lite annat utrymme. Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Jag tänkte först, jag tyckte det var en intressant fråga det här med för- och nackdelar. Jag satt och verkligen och tänkte och så kom jag på att fördelen är att vi har människor i processen och nackdelen är att vi har människor i processen. Och då tänkte jag, ja, men det blir ju som en dålig historia. Och så tänkte jag, ja, frivillighet är också en sak som är där och det är ju en fördel, men det är också en nackdel. Och ta med 17 varenda punkt jag kom att tänka på hade så att säga både en för- och en nackdel i det hela. Alltså, jag vet inte var jag ska börja någonstans, för att i den tidskrift jag håller på med, jag tror att det är ganska typiskt för mitt fältområde, alltså vad ska man säga, geovetenskap eller ja, en del utav det naturvetenskapliga området i alla fall. Där är det ju, så att säga, vi har ju det här någon slags modifierad single blind system, det vill säga att du får vara anonym om du vill. Okej. Och det, ofta när man fyller i sitt protokoll som man då har antingen digitalt eller manuellt så finns det en ruta att kryssa i om man vill avslöja sitt namn för författarna eller inte. Så funkar det för det mesta. Och för min egen del då, det här är bara min personliga åsikt, så är det ju så att jag är ju verkligen inte för anonymitet. Och det är ju egentligen, om jag tänker tillbaka på mig själv och när jag skickar in en artikel så inser jag, eller jag upplever i alla fall att jag har lättare att ta till mig kommentarer från folk som inte är anonyma än från de som är anonyma. Jag tror det beror på? Ja, det beror på mig själv självklart.
Eller tror att de känns de mer som en person? Alltså. Det är väl lite grann som anonymitet på nätet. Att ja. Det är lättare att bli arg på någon som man inte vet vem det är. Ja, just det. Och liksom reagera på ett lite konstigt sätt. Men om jag vet vem som har skrivit det så vet jag också oftast, jag känner ju den personen på något sätt. Mm. Och då kan jag så att säga tolka det som står utifrån vad jag vet om den personen. Och det där kan ju låta väldigt konstigt och så, men jag upplever det som en fördel trots allt att, ja. Att faktiskt veta vem. Och det är ju en kommunikation kort sagt också. Och då kommer jag in på en annan sak, och det är just det här med redaktörens roll. För att när jag satt och tänkte på det här med granskningen, så är det ju egentligen lite grann som den här pajen du hade på att det är bara en liten del av hela publiceringsprocessen. Och jag är inte säker på att det största problemet finns i granskningsdelen. Vi har ju då det som kallas för pressure to publish, att man ska pressa ut så mycket som möjligt. Och där har det ju skett en förändring, att man tidigare så publicerade man ett fåtal artiklar som förmodligen var ganska genomarbetade. Då skulle man pumpa ut materialet, åtminstone inom vårt fält. Va? Och det här gör ju naturligtvis att belastningen på granskare blir mycket högre. Och det gör ju det att jag får svar till exempel som att jag har granskat si och så många i år, så att det är ungefär vad jag tänker göra, för att då räknar någon person att jag har publicerat 10 artiklar, då ska jag granska 20, för vi har 2 granskare per artikel. Ja, så att då har man så att säga balanserat vad man har dragit ut ur systemet och vad man har lämnat tillbaka. En väldigt märklig tanke för mig då. Men en del, alltså, man möter alla möjliga konstiga eller ja, mer eller mindre konstiga åsikter om varför man inte ska granska till exempel. Så att, vad tror du det beror på? Tror du att de känner sig skyldiga när de tackar nej? Ja, det vet jag inte. Jag tycker det är en ganska normal sak. Jag menar, har man inte tid så har man inte tid. Nej, så det är väl inget konstigt med det. Man kan ju undra liksom om hur det hela systemet fungerar. Om det så att säga kommer ut mer och mer. Mm. Och det betyder att vi behöver mer och mer granskning. Och så att säga området eller antalet personer att välja mellan inte ökar lika mycket, och då blir det så att säga en större och större belastning. Och då kommer man ju till det här med att det finns inget, man får inte ut någonting av det någonstans annars så att säga. Det räknas ju oftast inte in i ens arbetstid, utan det går ju på någon slags allmän slaskpott naturligtvis. Och jag menar, för min egen del så tänker jag att det finns många positiva saker med våra granskare, nämligen att jag får läsa någonting nytt, jag får få reda på någonting som jag inte visste förut innan det ens har kommit ut och så vidare. Så att, ja, det finns mycket att säga om det. Jag hade en hel rad med punkter, men jag kanske ska stoppa där. Ja, men jag skulle vilja så här, okej, nu har vi delat erfarenheter, men jag tänkte på det där just med, jag måste tänka lite, är alla kommentarer man får konstruktiva? Du var inne lite på det, att det nästan alltid är det, men vad gör man om kommentarer inte är konstruktiva, om den inte tillför någonting, kan man alltid skicka alla kommentarer till författaren? Är det någon som har? Lars? Jag skulle vilja säga utifrån redaktörens synvinkel att det gäller att försöka separera sånt som man ser i känslomässigt grundat från sånt som man ser absolut inte är det. Och själv göra en bedömning av om det är nu olika till exempel, en var jättenegativ och den andra var väldigt positiv, att försöka plocka bort det som kan på något sätt misstänkas vara känslomässigt grundat. Och jag tror att det går att göra som redaktör. Nu talar jag alltså utifrån erfarenhet som granskare och redaktör. Ja, det är bra. Men det är olika perspektiv liksom. Men det är olika perspektiv. Ja. Någon annan som har någon kommentar på det? Nej. Jag kunde bara lägga till kanske då, att det är klart att vi sitter ofta med liksom motsidiga kommentarer. Ja. Att det här liksom, hur man som redaktör balanserar det är ju avgörande. Mm. Vad gör ni då? Googlar ni personen som ni inte litar på riktigt? Eller? Nej, jag tänker det liksom är, man behöver, om man driver en tidskrift och har liksom en redaktör eller har en redaktion, så har man också en idé om vad det är man vill med den. Att det finns liksom instruktioner, vad är det vi ska publicera och sådär. Mm. Det är det man måste hålla sig till. Då.
Så ni faller tillbaka på det finns en tydlighet där, så man får sitta i min reaktion och okay, passa det här liksom, mm. eller vad ska vi lägga ribban och vad är vi för sorts tidskrift och vad är det liksom, ja. Så att man har det klart tänker jag, och då blir det ju ofta ja, då är det inte så knepigt att göra de där bedömningarna, utan någonstans så liksom mm. man tar det beslutet då. Just det. Men jag har en annan fråga, eller vill du säga någonting om det? Jag kan lägga till, jag menar, min syn mer och mer på redaktörskapet har ju blivit moderator. Mm. Att moderera mellan författare och reviewers, mm. eller granskare. Och där tycker jag väl själv, det jag märker att det blir sämre och sämre. Alltså eller vad säger jag, det händer då att man får kommentarer från en tidskrift där det verkar som att granskarna är någon slags gudar och man ska följa alla saker som de har skrivit, vilket ju inte alls är meningen, utan det är ju en diskussion. Mm. Och det där har vi alltså på vissa ställen verkar ha tappat bort. Mm. Och det är väldigt synd. Och det tror jag liksom har delvis förstört det hela. Och det tror jag är ett resultat återigen av det här med att det är en accelererad process. Det ska gå fort och det ska publiceras mycket och snabbt. Och då blir det sådana här problem som dyker upp. Så att ja, det är väl... Det var något mer jag tänkte på där, men ja. För jag har en fråga. Ja, Mikael? Nej, men det är precis som ni säger att redaktionsrådet har en avgörande roll ändå, och beroende på vilken inställning det har, då det påverkar, det ska påverka processen. Jag kan tänka mig eller jag skulle inte vilja, så jag vill gärna att manusförfattaren ska ta del av granskarnas utlåtande och sen motivera, får han motivera själv i så fall vad han tar till sig och varför inte. Och liksom det är den diskussionen som jag hoppas liksom att granskarna och författaren kan ha. Mm. Och att det är redaktionsrådet i så fall som måste kunna tillåta det. Mm. Nu har vi 5 minuter kvar, så jag har en avslutande fråga om det är okej, okay, eller? Ja. För jag skulle vilja veta då, vi har ju lyft lite olika utmaningar eller möjligheter. Hur tror ni att vi ska utveckla processen? För vi här som jobbar med utgivning av olika publikationer har ju en möjlighet att vara med i den här processen och förändra den. Till exempel då den här frågan i hur man ger erkännande till granskare. Vad tror ni att vi behöver bli bättre på eller förändra i framtiden för att vi ska behålla? För det känns ändå som att det är övervägande positiva kommentarer. Att ni säger att det tillför processen någonting, att man själv lär sig någonting som granskare. Det finns ändå ett värde där, men hur lyfter vi det? Love? Det är så intressant att prata om det här. Jo, men jag tror så här. Jag tänker på det här med den här öppna vägen. Och så känner jag mig lite skeptisk till det. Och jag tänker att liksom en sak som riskerar att göra, det är ju att redaktionen och tappar kontrollen på ett annat sätt. Mm. Och att då liksom granskarna får mer makt över processen, eller det blir en dialog mellan granskarna och författarna, eller liksom de som läser. Alltså det blir liksom, det hamnar någon annanstans då. Kanske en annan roll som redaktionen får då. Och så jag skulle vilja säga att vägen framåt kanske snarare är liksom att värna det här, lite grann som du är in på, att man inte som redaktion bara, ja, här är granskarnas kommentarer och släpper iväg den. Mm. Den typen av får man ju själv när man sitter som granskare. Ja, just det. Eller som författare. Och då att jag tänker på att man måste som redaktion eller som redaktör hålla både författarna i handen och granskarna i handen. Mm. Du var inne på det här med det här svarta hålet. Ja, så får det ju inte vara. Va? En författare skickar till den här tidskriften måste känna liksom att ja, nu har det landat här och den här redaktionen liksom, håller koll på mig och den här processen och ger mig liksom den feedback och guidning som behövs. Mm. Så på samma sätt så måste man liksom hålla i granskarna. Så mer av det är liksom en aktiv redaktion, tror jag, är vägen framåt, än att man släpper ut det. Mm. Okej. Okay. Eller vad annars? Jag tänker så här. Jag tycker det här med en öppen process är väldigt intressant och kan vara en möjlig väg framåt. Jag tänker att det finns många aspekter av det, men jag tänker att man behöver tänka på vad är det för processer man sätter igång när man gör den här öppna processen.
Jag tänker att jag håller med Lov, vad blir redaktionens roll? Jag är inte lika sådär, ja men det kanske blir annorlunda. Och då behöver man fundera på det. Och jag tänker just precis på att man, då behöver man titta på den här processen och kanske bli i högre grad inblandad i hur den här processen fungerar. Just kanske någon form av moderator som du var inne på. Mm. Men jag tror att man, det är ett sätt att gå framåt och titta på den här, just på grund av det här meritvärdet speciellt, att man kan få uppmärksamhet och erkännande att man har varit sakkunnig granskning, för det är lite skymundan nu, plus att man kan också kanske höja kvaliteten på sakkunnig granskning. Och då menar jag verkligen inte att vi får dåliga sakkunnig granskningar, men det finns liksom en till, att man kan tänka en till sväng på publiceringen och sen jobba därifrån. Mm. Sen kan det också finnas en risk såklart att man redigerar, att man kör en öppen process och en lite dold process. Men det får man ju såklart i sådana fall hålla koll på. Ja, men jag tänker att det är intressant att tänka lite mer på vad är det för processer vi sätter igång med en sån här öppen peer review-process. Tack Anna. Mikael, hade någon kommentar om det? Ja. Du var inne på det, men det var på erkännandet. Jag skulle vilja faktiskt jobba i första hand med den här frågan. Hur ska granskarnas arbete premieras, erkännas, så att man får någonting av det, alltså. Så att det är jätteviktigt, tror jag, idag. Peter, har du någon kommentar till det? Det var ju inte kort då, men nej, det är okej. Nej, men åtminstone inom vårt fält så, och inom naturvetenskapen, så dyker det också upp någonting som heter preprints och preprint server, där man så att säga lämnar in sitt manus innan det skickas till en tidskrift och det läggs ut, du får ett DOI-nummer och så finns det så att säga allmänt tillgängligt. Och det handlar ju om att kunna delge att man har gjort någonting och att sprida den informationen vidare. Sen exakt hur det då blir publicerat senare är en annan fråga. Det har ju inte status av ett riktigt paper, så att det är ju någonting annat. Men vi vet ju fortfarande inte exakt hur man ska hantera det. Men jag är lite grann mer liksom öppen för den öppna modellen trots allt. Men jag inser liksom att det här är ju en process just nu och vi vet inte exakt hur det där kommer att falla ut och vad som är den bästa vägen framåt. Men att så att säga släppa helt löst och inte ha några redaktörer eller någon slags moderator i systemet, det tror jag absolut inte på. Mm. För att då är vi antingen Flashback eller Facebook eller något sånt där. Så där ska vi inte hamna. Nej, där ska vi inte vara just nu. Nej. Lars, hade du någon avslutande kommentar? Nej, jag håller egentligen med dig. Alltså, risken med den här öppna processen är att det blir någonting sociala medieliknande. Mm. Dock blir det väl knappast några stormar eller sånt. För så många är inte inblandade i alla fall. Va? Men jag ser en liten risk, och det är vem är det som kommer att kommentera och säga någonting om ett visst arbete som lagts ut. Kompisar, det kan vara helt enkelt de som tänker sig you scratch my back, I scratch yours. Mm. Det kan också vara svurna fiender, även om det är nog mycket ovanligare. Men jag är inte riktigt säker att det är just de mest kompetenta personerna som fattar tangentbordet eller vad det är och skriver en kommentar. Och det är där jag ser att det kanske ändå den slutna processen har vissa fördelar. Att det är liksom utvalda personer? Att det kanske är deras kompetens som så att säga, man vet någonting om. Men tack så hemskt mycket hörni. Alltså, vi har slut på tid. Det känns som att vi ska kunna prata om det här hur länge som helst. Sammanfattningsvis kan vi säga att människan är i centrum. Vi är människor, vi utgår från våra egna erfarenheter när vi gör kommentarer och bedömer kommentarer. Om vi ska utveckla det så är det en process som kanske går långsamt. Och vi behöver ta hänsyn till både övergripande riktlinjer men också det som vi gör här på universiteten. Och att det här är inte lätt, men det är ett arbete som behövs och som behöver lyftas på något sätt. Och vi får väl tillsammans ta oss an den utmaningen. Tack så hemskt mycket för idag. Om det är så att ni vill fortsätta prata, Kristina och Leif, kan inte ni resa upp i bakändan där? Kristina och Leif är mina kollegor på Stockholm University Press. Är det så att ni vill fortsätta prata om det här, ha fler frågor, så kan ni vända er till mina kollegor eller mig. Om ni vill stanna kvar en stund, eller om man är hungrig kan man ju göra det. Om ni vill stanna kvar och prata med oss får ni hemskt gärna göra det en liten stund. Annars tackar jag så hemskt mycket för er medverkan. En liten applåd kanske. Och som vanligt inom akademin så är det ju meriten av att ha varit med som är själva priset med det här. Så att jag har tyvärr inga presenter med mig nu.
riksdagen finns på uppfattning.